Då välkomnar jag upp Stefan Appelgren, entreprenören Torkel Pettersson och producenten Peter Postne. Och hunden som jag inte vet vad den heter. Hunden heter Rim. Rim. Jag tänkte börja med att prata med dig innan lite, Peter. Är det här en barnfilm eller hur ser du på? Ska jag prata där? Ja. Ja, vad bra. Väldigt. Hör ni mig? Ja. Jag är ju uppväxt med när svensk film var riktigt framgångsrik, även alltså för alla åldrar. Visst, det är en barnfilm i allra högsta grad, men också en film för alla åldrar. Och jag är en stor fan av såna här Billy Elliot, Mitt liv som hund och Cinema Paris och den typen av filmer. Och jag tycker det var så länge sedan vi gjorde en riktigt sån fantastisk berättelse i Sverige. Så att när Stefan kom till mig, där har vi Stefan, med den här berättelsen. Stefan har både skrivit manus och regisserat. Så måste jag säga, det tog ungefär 5 minuter så att jag grät när jag läste den här manus. Så tyckte det var fantastiskt. Och då sa jag att det här är den filmen som jag vill göra med den filmen. Ja. Var det ett bra svar? Det var bra svar, mycket bra svar. Stefan, du jobbar både med så att säga, film för vuxna och för en yngre publik. Är det roligt med växelbruk? Ja, det har det varit. Jag gjorde ju 9 sådana här thrillers. Jag var inblandad i det där Wallander-projektet. Och ja... Det var roligt att göra någonting annat. Ja. Hur känner du för det? Nu ska ni till Berlin och tävla och ni ska bli bedömda av en barnjury där. Ja. Hur känns det? Ja, det är naturligtvis... Ja, det är roligt att visa grejer för barn. Man får ju svaret direkt. Att bli bedömd. Mm. Att visa att... Liksom, men som alltså, du hörde förut att till exempel Isdraken gick ju... Seglade ut över världen efter att ha visats i Berlin. Ja, får vi hoppas den här också gör. Torkel och Ann, kan ni berätta lite grann om era karaktär? Jag spelar pappa då till Eskil och vi var i Norrbotten och jag var även en före detta ishockeyspelare. Så jag försökte få honom att bli intresserad av ishockey också. Jag själv har ju spelat handboll i Lunds handbollslag Lugi. Så jag hade lite erfarenhet av det och den använder jag mig av. Men jag är inte pappa så där fick jag göra mer research. Och Ann, du kallas... Däremot så är jag nygift. Grattis! Ann, din karaktär kallas för religiös särling i pressmaterialet. Jaha, okej. Okay. Min erfarenhet av religiös särling... Ja, men... Jag fick göra jättemycket research för att jag bygger Trinidad bygger en båt, en jättestor båt som ni såg där, som då Trinidad har byggt. Som den här pappan som Torkel spelar försöker ju föra över sina förhoppningar om ishockey på den här sonen. Men han träffar mig. Pojken är väldigt intresserad av båtar. Så att den här kvinnan som jag gör, som är en rätt särling, en rätt ovanlig typ av kvinnoporträtt tycker jag, som glider utanför normen och lever ensligt och det blir hotfullt och går rykten om henne att hon till och med äter barn och så. Som det lätt gör om kvinnor. Men så att hon blir den här tredje vuxna kan man väl säga. Så det kan vara avgörande för ett barn att möta någon som ser en utan förhoppningar och krav. Det är lite ovanligt att intervjua hundar, men kanske Peter ska vi... Det tycker jag. Ska han göra någonting? Visa nu vad han kan göra. Jag tror inte att han är riktigt. Han är inte det. Han trodde att han skulle göra Mitt liv som hund faktiskt. Del 2. Men hunden är alltså Trinidads hund i filmen. Ja. Men vill inte göra något nu. Kommer bli en älskling i hela Sverige, tror jag. Okej, tack så mycket. Tack.